Hej och välkomna till oss här på Sulzer i Vadstena. Mitt namn är Linus Larsson och jag är platschef här på fabriken. Pumpfabriken har funnits här i Vadstena sedan 1972. Idag tillverkar vi en hel del pumpar och omrörare i denna fabrik. Just nu är vi cirka 120 stycken anställda här i Vadstena och därmed också en av Vadstenas största privata arbetsgivare. I vår fabrik så förädlar vi en hel del av våra produkter. Vi har en egen maskinverkstad, vi monterar, vi provkör våra produkter samt att vi har en egen lackeringsavdelning. Utöver detta så har vi flera avdelningar som supportar vår produktion dagligen. Vi erbjuder ett brett sortiment och pumparna varierar i storlek. De största är upp till 6 meter höga och kan pumpa upp till 8000 liter per sekund. Våra produkter återfinns inom områden för rent vatten, avloppspumpning, pappers- och massindustrin samt kraftgenerering, fjärrvärme och i den allmänna industrin. Reservdelsförsäljning och service av produkterna är också en stor del av vår verksamhet. När detaljer och produkter är packade är det klart att levereras till världens alla hörn. På lastbil, sjövägen eller med flyg. Jag hoppas nu att ni har lärt er mer om oss här i Vadstena. Och är det så att ni har fler frågor så hör gärna av er. Tack för mig!